Hur var det att få prata i Örebro idag? Roligt. Roligt att det var så många som stannade till och lyssnade. Det är roligt med valrörelse överhuvudtaget. Mm. Har du följt upp just nu? Det kan man verkligen säga. Jag reser i väldigt högt tempo faktiskt. Jag står på ganska många av Kristdemokraternas valsedlar. Så jag måste besöka, eller vill besöka, så många delar av landet som möjligt före valet. Ja, kommer du hinna med alla? Ja, jag tror att jag kommer hinna med alla län och ett stort antal kommuner och platser. Så att, och lägger man ihop det med en förvalsturné som vi hade också i mitten på april till mitten på maj, så kommer vi nog att täcka in hela landet till slut. Ja, för du satsar på riksdagen nu. Jag satsar på riksdagen och kandiderar i valet. Och det gör jag efter att ha suttit då drygt 4 år i Europaparlamentet. Trivs bra där, men i och med att jag blev nominerad då inför riksdagsvalet av väldigt många olika, eller flera olika distrikt i partiet, så kände jag att det är de som bestämmer, det är de som är uppdragsgivare. Mm, så de vill ha det i riksdagen? Ja, det verkar så. De viktigaste frågorna i valet kan man säga bygger på det som vi tyvärr har sett den senaste mandatperioden, att vår välfärd har försämrats. Vi har sett hur sjukvården har försämrats genom att vårdköerna har vuxit. Vi har sett hur äldreomsorgen försämras genom att det saknas äldreboendeplatser för de äldsta. Vi har sett också hur tryggheten, den grundläggande tryggheten i vårt samhälle, har försämrats. Vi har gängbrottslighet, vi har bilbränder i utanförskapsområden och så vidare. Och på alla de här områdena så behövs det en ny politik. Det behövs nya förslag. Det behövs nya företrädare, och för att det ska bli så behövs det en ny regering. Ja, vilka är dina viktigaste frågor? Ja, mina viktigaste frågor är det som är partiets viktigaste frågor, om sjukvården, om äldreomsorgen, om trygghetsfrågorna i samhället. Men också naturligtvis familjepolitiken är väldigt viktig för oss. Sen har jag själv i Europaparlamentet jobbat mycket med utrikespolitik. Jag har suttit i utrikesutskottet där och jobbat mycket med mänskliga rättigheter. Med religionsfrihetsfrågor inte minst, och den religionsförföljelse som vi ser i världen mot kristna inte minst. Så att det är frågor som jag har jobbat med, och jag är också parlamentets föredragande när det handlar om relationerna mellan EU och Israel. Så att Mellanöstern är också en sån fråga som jag har jobbat mycket med. Så jag hoppas att kanske få fortsätta med det när jag kommer in i riksdagen, beroende på hur en ny riksdagsgrupp ser ut och sådär, vilka som sitter där. Så det är lite tidigt och naturligtvis bestämma nu. Men det har varit min inriktning de senaste åren. Och inte minst också, och det är en annan fråga som jag verkligen brinner för, det är att vi behöver få i Sverige en ny kurs i utrikespolitiken. Vi behöver en utrikespolitik som bygger på just värderingar, som prioriterar mänskliga rättigheter, som fokuserar på EU-samarbetet och som inte minst återuppbygger relationerna till Mellanösterns enda demokrati, Israel, som idag är totalt raserade. För utrikespolitiken kändes det som att du brände till lite när du pratade om. Ja, det kanske är så. Jag har verkligen ett engagemang där och har haft viktiga erfarenheter under de här åren i Bryssel som jag har med mig. Plus att jag då har den här bakgrunden i journalistiken där jag också då har jobbat med utrikesfrågor och har varit korrespondent på olika platser i världen. Så att det är någonting som ligger mig nära.